är alltså Fredrik och Martin Molin som står här. Åh oh, gud. Och de kör. Och det är alltså Martin som är i orange och Fredrik som är i grönt. Martin har då ett par kilos övervikt. Men det syns också på resultatet här. Vi se, kan Martin... Du kan inte ligga på ryggen. Ja. Hoppa! Kom upp då. Herregud. Det här är fan en riktigt intens match. Det är bättre än den förra.